sig där och jag kan fortsätta andas. Kanske jag passar på att titta på och meditera. Om det är någon som lyssnar så vill jag sjunga mitt hjärtas lust. Hör min välsignelse, låt min sång vara söt i ditt minne.
taste of your sweet wine gonna kill me dead. I said, fried little chicken, give me your chicken legs. Whoa, pour me some water just to boil my eggs. Gonna have my breakfast in bed. Wanna eat your head. Bo Kobra Eson. Elias Gustafsson. Ja, vi fortsätter. Jag ska sjunga en låt med en hjärntvättad man. Människor släkte. Här i Västeuropa. Texten skrevs av en man från Tuvalu. Där har vi alla varit. Det är där borta, ja, just det. Ja, han bor där och har en lite annan syn på hur man lever sitt liv. Hans beskrivning av den västerländska kulturen låter ungefär så här i alla fall. Kista av sten. Runt om mig, omkring mig och över mig är sten. Och jag vet ingenting om de som bor här bredvid. Det finns många små kistor i min kista. Men det finns ingen frisk luft och ingen frisk lukt och inget friskt ljus. Men jag bor där för jag är hjärntvättad. Precis som var man var har jag ett yrke. Så jag gör samma sak dag in och dag ut hela livet. Och jag kan inget annat. Jag har ingen lust men jag har ett yrke. Mina muskler har tappat glädjen. Jag är förvirrad, förtvivlad och sjuk. Och hjärntvättad. Jag är hjärntvättad. Jag lever inte som ett barn. Jag lever inte i sinnenas rike. Jag lever inte här och nu. Jag är av en annan natur. Timmar. Jag tycker inte om att den går så snabbt. Jag har inte tid, ge mig mer tid, snälla. Jag sitter och kurar, knotar och klagar. Så stör mig inte för jag har inte tid. Jag håller hårt i den tid jag har. För jag är hjärntvättad. Sinnenas rike. Jag
gör mig stark. Det snabba vattnet, den heta blixten och den vilda luften lider mig. Det är maskinen som ger mig all dess styrka. Jag matar den med mitt hjärta och tar emot dess kärlekslösa under som en hjärntvättad. För jag är hjärntvättad för sista gången vet. Jag lever inte som ett barn. Jag lever inte i sinnenas rike. Och jag lever inte här och nu. Jag är av en annan natur. Och den känsla man har som den här typiska hjärntvättade mannen är just den som Botsen ska sjunga en låt nu. I can't stand it! Jag kan inte säga hur kyrra. Can I?
Gunga i publiken och i golvet.